Ursäkta mig, konstapeln. Du pryglar ett träd. Rättelse! Ja! Ett dött träd. Oh, jag glömde nästan. Dunk! Souvenir! Lillkompis, nu räcker det. Nu är du kört, lilltösen. Ja! Wow! Damen, jag har inte fått så mycket stryk på åratal. Vilket svårt fall. Ett av de värsta jag någonsin sett. Ni gjorde rätt som tog hit honom. Ja, vänta lite, doktor. Ni har missuppnått. Koppla av så börjar vi undersökningen. Ni och er tjusiga hjärnskrynkla krimskramstram som bara förvirrar oss, stackare. Lyssna noga. Du får... Berätta om din barndom. Oh, min barndom. Jo, den var... det ska du strunta i. Berätta om din mamma. Min mamma. Varför är du här? Inte vet jag. Som jag misstänkte, patienten lider av paranoida vanföreställningar framkallade av en akut komplex hjärna. Vänta, doktorn, du förstår inte. Ingen fara, min pojk. Vi ska rätta till din vän på ett par få ögonblick. Du börjar bli väldigt sömnig. Åh, hypnostrycke, va? Nej, du är ledsen, doktorn. Det där trams har ingen effekt på mig överhuvudtaget. Och ljudet av min röst är det enda du hör. Ja, mästare. När jag säger till blir du förflyttad till en lycklig plats. Du ska bli lika lugn och glad som en kyckling. Och nu! Ser du? Vad var det jag sa? Ingen effekt. Vad var det? Vad händer med mig? Okej, snubben skrämmer mig. Varför har ni golfkepsar på er? Inget särskilt. Vi skulle bara... Just det. Mår ni två som ni ska? Jag menar, det är instabila historielarmet. Låt oss börja. Jobba! Kom igen, Larry. Vi måste sticka nu. Ja, wow, det är Amerikas 16:e president. Richard Nixon. Nej. Britney Spears. Nej. Jimmy Hoffa. Nej. Chubby Checker. Nej. Nej. Joseph Stalin. Nej. Martin Dimmel. Nej. Batman. Sluta, det är Lincoln, din idiot. Ooh.
Lingonherrgårdsvän. Vet ni vad ert piratproblem är? Ni låter klantskallen bestämma. Men vad är det du säger? Mytteri? Självklart. Vi är ett helt gäng och han är en, okej? Okay? Men svartskägg är självaste grejen. Bla, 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 bla. Om ni är för skraja, tar jag hand om honom själv. Är det här det bästa sättet? Kolla, grabben. Det här fixar jag. Hör du, svartskägg! Kom ut med ditt fula skägg!